SVT har kartlagt skjutningarna i Sverige och hur oskyldiga drabbas. Det går inte att beskriva när man vet att man satt i skottlinjen. Det var det värsta som jag har upplevt. Nu går Norge till val. Opinionssiffrorna spår maktskifte. Och Systembolaget startar självskanning på försök. Jag tyckte det var jättebra. Du har precis provat dem? Ja, det var snabbt och fint. God kväll och välkomna till Rapport. Över 1200 skjutningar har inträffat i Sverige sedan 2018 fram till sista augusti i år. Och fler av dem sker i tätbebyggda områden. Det visar en unik kartläggning som SVT gjort. Det går inte att beskriva när man vet att man satt i skottlinjen. Det var det värsta som jag har upplevt. Rune och Elsie Persson skulle precis gå och lägga sig när någon plötsligt sköt rakt in i deras sovrum. En här uppe och en här och en här. Samtidigt som det här skotten så ryggar jag tillbaka. Och då ser jag min fru ligger här på golvet. Och jag trodde själv att hon var träffad av ett skott. Lyckligtvis blev hon inte det. Men hon svimmade av och fick ligga på sjukhus i 3 dagar. Det måste ta slut för det. Det är tragiskt för dem som blir drabbade. Detta var jobbigt. Mycket jobbigt. Ja. Skjutvapenvåldet sprider sig i landet och allt fler skjutningar sker på allmän plats i tätbebyggda områden. Som exempelvis på ett torg eller öppen gata. SVT har sammanställt polisens siffror över hur det ser ut. Och utav de 323 skjutningar som inträffade 2018 skedde 175 av dem i tätbebyggda områden. År 2020 ökade den siffran till 220. Och fram till sista augusti i år har 141 skjutningar skett i tätbebyggda områden. I Skåne har antalet minskat sedan 2018, medan i Stockholm ökade. Och det är också här som flest har dött av våldet. Vi har ett synnerligen allvarligt läge i Stockholm, där vi kan se att hittills i år så har 18 människor mördats i de här gängskjutningarna. Det är ett väldigt allvarligt läge här. Men plockar man bort storstadsregionerna visar polisens statistik ytterligare ett mönster. Skjutningar i tätbebyggda områden ökar även i andra delar av landet. Sedan 2018 har den här typen av skjutningar fördubblats. Och fram till sista augusti i år har redan 42 skjutningar i tätbebyggda områden inträffat. Och det här ökar risken för tredje person att hamna i skottlinjen. Men enligt kriminologen Amir Ostami är det inget som stoppar gängen från att skjuta bland folk. För att komma åt de här personerna som redan känner, vet om att de har en hotbild på sig, så blir det oftast att man måste uppta dem när de inte är beredda. När de sitter i en bil, när de äter på en restaurang, när de rör sig på torg. Och av den anledningen så blir det också att allmänna platser blir de platser som man hittar sina fiender. SVTs reportrar från runt om i landet har träffat människor som drabbats av skjutvapenvåldet. Det är ju en kille som står där då vid grannen och ropar. Han är ju liksom alltså, totalt neddränkt i blod. Han är alltså tungan är ju bortskjuten. Och det är ju alltså ett gapande hål. Jag är ju mest där vid hans sida, lugnar honom. Försöker liksom bara vänta på att jag ska få hjälp eller vi ska få hjälp. Det var min sista jobbdag innan semestern som jag hämtade min dotter. Och sen så hade vi precis gått runt ICA här och då hörde jag smälla. Och då ser jag ju massa män springa. Och jag vet att min dotter, hon frågade, vad är det mamma, vad är det som har hänt? Vad är det som säger puff puff? Och jag bara, nej men vi springer, och så sprang vi hem. Och i många av skjutningarna har skytten kommit undan. Från mitt perspektiv, den stora risken är att det här skadar förtroendet för rättssamhället. Det är den långsiktiga risken, det är de som jag ser som stor fara. Att vi tappar tilliten till statens förmåga att upprätthålla ordning och säkerhet. Om du har en granne som har blivit mördad, om du känner någon som har varit oskyldig och drabbats av det här, hur skulle du känna dig?
Och fler oskyldiga personer som kommit i vägen och drabbats av de senaste årens blodiga kriminella uppgörelser. Det hittar du på vår sajt svt.se och i vår nyhetsapp där du också kan se var skjutningarna har ägt rum. I Norge är det val idag till Stortinget. Ett val som enligt opinionsmätningar kan resultera i att det blir maktskifte i landet. Och att Erna Solberg från Høyre får sluta som statsminister efter 8 år. Det var ett stortingsval idag med plexiglas och avstånd i vallokalerna och ovanligt många norrmän hade redan förtidsröstat. Pandemin och covid-19 präglade valdagen. De viktigaste frågorna enligt några väljare i Oslo idag. De stora frågorna för mig i denna valkampen är klima och vad Norge som land ska leva av. Klima, definitivt. Men också social utjämning. Det gäller kanske också invandring, hur ska man hjälpa flyktingar? När vallokalerna stänger klockan 21 ikväll spår opinionsmätningar att det här blir Norges nästa statsminister, socialdemokratiska Arbeiderpartiets ledare Jonas Gahr Støre. Høyres ledare Erna Solberg har varit Norges statsminister i en högerledd regering under 8 år, men mycket pekar nu på maktskifte. Väljarna gör sin jobb idag. Jag hoppas vi har mobiliserat nya väljare i löpte helgen. Vi har jobbat hårt med det. Med oss nu från Oslo vår reporter Carl Frid Kleberg. Ja, Carl, vi hörde inslaget om några av Osloborna som höll klimatet som en av de allra viktigaste frågorna. Vilka andra frågor är viktiga för väljarna? Ja, klimatet har ju fått ett stort internationellt uppmärksamhet inte minst. Men för många väljare vi har pratat med så handlar det om saker som ekonomisk fördelning i samhället. Det handlar absolut om centralisering. Det handlar om vård och välfärd. Och det handlar inte minst om möjligheten att kunna bo på landsbygden i Norge också. Jag skiljer det där sig åt mellan storstad och landsbygd, vad man tycker är viktigt? Ja, absolut. Vi har ju rest runt en hel del till olika platser i Norge och där är det ju tydligt att det Centerpartiet har fört fram, alltså att man är emot centralisering och att man lyfter fram vikten av att kunna bo även på landsbygden, det är ju någonting som många lyfter fram och som slår an en stark sträng i de som bor längre ut i landsbygden. Vem tros vinna valet nu? Ja, opinionsundersökningarna och analyserna har ju pekat mot att det är just Arbeiderpartiets ledare Jonas Gahr Støre som kommer vara den som får sätta på sig regeringsbildarhatten och ta över makten. Sen är frågan i vilken sorts konstellation det egentligen kan vara som Arbeiderpartiet kommer styra, därför att det finns flera olika småpartier som kan tänkas ingå i den regeringen. Så att det är en hel del pusslande kvar helt enkelt. Tack Carl. Och på svt.se ska vi säga och i vår nyhetsapp blir det valvaka som startar klockan 20.45. Smittskyddsläkarföreningen anser att barn från 12 år bör vaccineras mot covid-19. Bakgrunden till beslutet har att göra med att data från andra länder visar att fördelarna med att vaccinera barn överväger de potentiella riskerna. Där uppger Smittskyddsläkarföreningen till SVT och de hänvisar till Sveriges barnläkarförening som tidigare kommit fram till samma slutsats. I Frankrike är det dags för tredje vändan av påfyllnadsdoser för de som redan är fullvaccinerade mot covid-19 sedan mer än 6 månader och bor på ett äldreboende. Det beror på att delta-varianten av coronaviruset är spridd i Frankrike. I Italien öppnar skolorna igen i 10 regioner efter att de infört en slags coronapass för alla lärare och skolpersonal. Läraren visar upp sitt digitala pass vid ingången. Passet visar att den har vaccination, har ett negativt covid-test eller tillfrisknat från en covid-infektion. La procedura è molto semplice per quanto riguarda i docenti. Noi arriviamo la mattina, esibiamo il green pass, dopodiché abbiamo l'accesso a scuola. E gli alunni non sono dovuti avere il green pass, quindi per loro le operazioni sono ancora più veloci. Passen gäller också alla föräldrar. I Grekland träder nya restriktioner för ovaccinerade i kraft. Samtidigt kommer det inte längre att vara gratis med coronatest.
Och det trots stora protester mot de nya reglerna i helgen. Mer om coronapandemin nu. Vi ska till Sydafrika där covid-19-viruset haft en förödande effekt på ekonomin. Enligt tidningen Bloomberg har Sydafrika nu världens högsta arbetslöshet. Vår Afrika-korrespondent har träffat en före detta hotellrestaurangchef som gick från ett toppjobb på lyxhotellen till ett liv på gatan. Det är tidig morgon under motorvägsbroarna. De hemlösa samlas för att få sig ett mål mat. Jag träffar Zuse Sebastiao. Good, how are you? I hans CV finns några av södra Afrikas allra finaste hotell. I want to show you something. I was working in a hotel, one of the 5-star hotel worldwide. Men Zuses meriter vägde tunt när coronapandemin slog till. Sydafrika stängde ner och turisterna försvann över en natt. Zuse förlorade jobbet och all inkomst. Och utan lön fanns ingen möjlighet att behålla lägenheten och han föll hela vägen ner till gatan. It was all my life. That's all my life on that job. Yeah. I was earning my good salary. Yeah, looking after my whole family. Varje dag gör han promenaden från härberget till Kapstadens turistkvarter för att söka jobb. As you can see, the doors are all closed. There's no activity actually in this place. Yeah, so all hotel shut down, and they have to minimize the staff. How are you, my brother? Long time, huh? Yeah, how's the things going? På hotellet där Zuse hade sitt sista jobb som restaurangchef finns bara vaktmästaren kvar. Och Zuse skäms för sitt liv på gatan när han träffar sina gamla kollegor. I feel like embarrassed. Very embarrassed. Coronapandemin har slagit hårt mot Sydafrikas ekonomi. Arbetslösheten har skenat upp mot ofattbara 45%. Och enligt undersökningar riskerar en tredjedel av medelklassen att förintas och miljoner människors tillvaro är i gungning. Man ser hemlösheten lite överallt här i Kapstaden nu för tiden. Här är det exklusiva bostadsområdet Greenpoint så har ett 20-tal personer slagit upp sina tält alldeles intill tennisklubben i området. Här träffar Zuse flera han känner som har förlorat allt och så liksom han själv hoppas att lyckan snart ska vända. I'm waiting for the things to come back to normal and then I'll get off from that homeless thing situation. Sverige igen. Idag presenterade Moderaterna flera reformer för att förbättra klimatet. Förslagen kommer att tas upp och röstas om på partiets kongress senare i höst. Vi tror ju att industrin är vår tids nya miljörörelse. Ja, näringslivet ges en nyckelroll när Moderaterna vill ta ett grönt kliv för Sverige. Bland annat vill partiet satsa mer på kärnkraften, fler gruvor och lättare tillståndsprövningar för industrier som vill göra gröna omställningar. Då vill vi stötta genom faktiskt bra saker som regeringen har gjort, det vill säga Industriklivet och Fossilfritt Sverige. Vi vill bygga vidare på dem och säga att de kommer finnas kvar om en moderat regering får tillträda nästa år. Att industrin spelar en viktig roll är något som partiledare Ulf Kristersson håller med om. Och jag menar att politik och näringsliv ska gå mer hand i hand. Göra det man själv är bäst på. Politiken skapar långsiktiga förutsättningar och spelregler och tydliga krav. Och näringslivets innovationsförmåga ska tas tillvara. Moderaterna medger dock att de inte har räknat på hur mycket deras föreslagna åtgärder kommer att minska utsläppen. Ja, så beräkningar görs ju ofta i efterhand när man ser exakt vad resultaten blir. Men vår politik kommer ju också granskas på samma sätt naturligtvis. Jag är övertygad om att kombinationen av att politiken gör sitt och näringslivet gör sitt, om man tänker både nationellt och internationellt, då kommer vi ha väldigt god klimatpåverkan med våra förslag. Miljö- och klimatminister Per Bolund riktade under dagen kritik mot Moderaternas förslag, som enligt honom inte kommer att vara effektiva i närtid. Ska man vara ett seriöst klimatparti, ja, då måste man ju också föreslå åtgärder som faktiskt kan göra skillnad här och nu. Och där saknar jag fortfarande svar från Moderaternas sida. Regeringen vill satsa närmare 2,4 miljarder kronor för att skydda värdefull natur i nästa års budget. Pengarna ska gå till att främja biologisk mångfald, besöksnäring och friluftsliv. Men även gör det möjligt för markägare att få ersättning för skydd av fjällnära skog. Om vi inte avsätter tillräckligt med resurser för att kunna
ersätta skogsägare för det fantastiska arbete som de ofta gör för att skydda värdefull natur och upprätthålla den. Om vi inte avsätter resurser för att kunna också göra affärer där vi staten köper in extra värdefull mark för att göra till exempel naturreservat av det, ja, då kommer det vara svårt att genomföra en helhetspolitik för skogen som gör att vi når hela vägen fram. Och vill du ha koll på de viktigaste klimatnyheterna, jag anmäl dig då till SVTs nyhetsbrev om klimatet och få koll på till exempel företagens omställning, den tekniska utvecklingen och vad vetenskapen säger. Gå in på svt.se/klimatbrevet och prenumerera så får du det senaste rakt in i din mailbox. Nu nominerar Socialdemokraterna i de två Göteborgsdistrikten finansminister Magdalena Andersson till partiordförande. Många andra av partiets distrikt har redan gjort samma sak och därmed har nu Andersson stöd från en majoritet av ombuden inför partikongressen i november. Inga distrikt har hittills nominerat någon annan kandidat. Vi kan också passa på att berätta att imorgon är det riksdagens högtidliga öppnande där vi direkt sänder ceremonin med Stefan Löfvens sista regeringsförklaring. Allt i SVT 2 med start 12.45. En man på ett boende för personer med funktionsnedsättning i Göteborg knivhugg i morse en ur personalen med kökskniv. Gärningsmannen greps på plats. Vi gör precis vad vi kan för att både ge det personalstöd som behövs i den här situationen men också ge stöd till de personer som bor hos oss som kan ha påverkats av händelsen. Enligt de första uppgifterna var mannens skador livshotande. Men senare uppgavs att han opererats och att läget nu är stabilt. Hej Agda, nu kom doktorn. I Västerbotten har äldreboenden anställt en läkare som sitter 100 mil bort. Och istället så sker patientkontakten via dator. Ja, det här är ju mycket bättre med kontinuitet och samma läkare. Så var det inte tidigare. Då kunde det vara nya läkare varje vecka. Försöket är ett sätt att slippa hyrläkare och istället erbjuda patienterna en fast läkarkontakt. I Örebro pågår forskning om så kallade smarta glasögon. Glasögonen samlar in data vid bilkörning. Och målet är att den här datan sen ska hjälpa till vid läkarbedömningar för körkort. And the doctor has access to how well the driving of the patient is in the real world. And then make a decision about is this health condition affecting the patient or not. Liberalerna KU anmäler näringsminister Ibrahim Baylan. KU ska granska om näringsdepartementet försökte begränsa spridningen av en myndighetsrapport om Cementas verksamhet på Gotland. Rapporten kom fram till att ett stopp av tillverkningen av cement där skulle få allvarliga konsekvenser för byggandet i hela landet. Ibrahim Baylan förnekar att han försökt mörka rapporten. Själva underlaget blev ju allmän handling och också offentlig från allra första början. Däremot så har ju tjänstemännen på departementet i det här mötet framfört både att regeringskansliet sällan brukar publicera den här typen av underlag och att man behövde lite tid för att analysera och helt enkelt kunna både svara på frågor men också se om det fanns några ytterligare tillägg man ville göra. I takt med att restriktionerna försvinner kommer fler svenskar gå tillbaka till sina arbetsplatser. Och då är det viktigt att inomhusluften är bra. För är den dålig kan det påverka arbetsförmågan betydligt. Ja, det visar en ny amerikansk studie som genomförts i bland annat USA, Kina och Storbritannien. Idag spenderar vi i genomsnitt 90% av vår tid inomhus och luftkvaliteten inomhus är därför av stor betydelse, inte minst för vår arbetsförmåga. Det menar forskare från Harvard som under ett års tid följt drygt 300 kontorsarbetare i 6 olika länder. Studien kan bland annat bekräfta att koldioxidhalten i luften försämrar vår kognitiva förmåga. Men enligt forskarna själva är det också den första studien som kan visa att vi påverkas kortsiktigt av luftföroreningar. Most important is that they speak about the levels that are similar or even lower than what is recommended by the WHO, World Health Organization, from the perspective of the health.
Deltagarna fick under sina arbetsdagar utföra två olika sorters kognitiva tester via en app, medan en miljösensor i realtid kontrollerade luften vid arbetsplatsen. Och resultaten visar att även en liten ökning av små partiklar i luften kan försämra förmågan att fokusera, planera och lösa problem. So we see that these results provide an additional rationale or justification for improving air quality in buildings and shows that there are additional benefits for improving the air quality not only by reducing the risks for health but also by improving the work performance. Det är säkert många som stött på det i livsmedelsbutiken att man själv kan skanna sina varor och betala innan man går ut. Nu ska även Systembolaget testa det och två butiker har valts ut på prov. Vi har tidigare sett självutcheckningskassorna i matbutiker, på restauranger och nu vill även Systembolaget testa på trenden. Tanken är att kunden själv ska plocka flaskor i hyllorna, skanna in sina varor och betala. Utan hjälp av personal. Systembolaget är förknippat med långa köer, specifika dagar. Här har ju kunden, om den ska gå ut på lunchen och handla, lätt kunna komma ner och sköta sin affär själv, så att säga. Men några omyndiga personer kommer inte kunna smita förbi, enligt Systembolaget. Även självskannare kommer behöva visa sin legitimation för att få handla. Ja, det måste ju vara säkert så att inte... Alltså att inte minderåriga kan gå in, för jag tycker ju systemet är bra som vi har i Sverige. Finns en anledning att det ser ut som det gör? Jag tyckte det var jättebra. Du har precis provat dem? Ja, det var snabbt och fint. Saknar du de gamla kassorna? Nej, verkligen inte. Nej. Utan nu får vi ju mer tid till service och sådant. Kan de berätta mer om vinet och så? Nu vädret, Nitsan, du har kommit in i studion och vi har ju haft en del sensommarvärme. Mm. Blir det något mer av det där? Ja, det känns som att det tillhörde den förra veckan. Den här veckan så går vi inte riktigt åt det hållet. Jag tycker vi går till väderkartan för lite av den här sensommarvärmen. Den har vi faktiskt kvar, i alla fall den lite varmare luftmassan. Och den finns i den sydligaste delen av landet nu. Men under morgonen så är det mycket moln. Det kommer också känneteckna större delen av dagen där. Annars så är det väl lite mer händelse här uppe i norr då, där vi har regn som rör sig in från nordost. Det finns även snöinslag i nord. Lapplandsfjällen också på det där, rätt kall luft i samband med det. Och sen en frontzon som ligger här över Svealand framför allt. Och där kommer genereras en del moln också. Frågan är hur pass stor utbredning. Och det kan säkert vara plats för sol både här i öster och även längre norrut. Det är främst västra Svealand kanske lite tätare bland molnen. Och samma sak gäller ner över södra Götaland. Kan vara ganska tätt med en del luckor. Och jag vågar inte utesluta någon enstaka skur här och var också. Och lite mer osäkert över nordvästra Götaland också med hur mycket moln det kan bli. För att längre österut här så finns det någon större lucka och det är här vi kan komma upp i kanske runt 20 grader som mest. Och även en del sol på Gotland. Sen är det svalare luft och här längre norrut, södra Norrland, rätt soligt, kanske lite mer över Härjedalen bland annat. Och sen längst i norr, fortsatt i nordost där, så har vi regn under avmattning. Lite överblick nu av Europakartan som sig bör i den här sändningen med ett lågtryck där över västra Ryssland samtidigt som vi har en varm högtrycksrygg som ligger tvärs över Europa så här med rätt höga temperaturer på många håll. Och sen är det rätt ostadigt också över Iberiska halvön, både Spanien och Portugal. En stor temperaturskillnad där i samband med det lågtrycket. Och den här lilla impulsen över brittiska öarna Frankrike, den är nu på väg mot södra Sverige här de kommande dagarna. Det är framförallt på torsdagen den kommer in. Vi återkommer strax till det. Sen inte så mycket som händer förutom att regnet fortsätter mattas av där i nordost. På många håll i Norrlands inland här så kan det vara risk för åtminstone markfrost eller lokal frost på flera platser. Onsdagen sen en del moln i söder, kan vara lite regn också här och i gränsen mellan Götaland och Svealand lokalt. Mest uppehåll men lite osäker molnprognos då här över större delen av Norrland faktiskt. Annars fortsatt lite varmare luft som ligger då här i söder. Den börjar sjunga på sin sista vers. Och som ni ser så får vi in den här impulsen med ett ostadigt väder. Även om det håller sig i landets södra delar så finns det lite splittrat regn längre norrut. Jag måste vara väldigt snabb med helgkartan här. Men det ser ut som att vi på sikt här får ett högtryck som växer in med mycket moln. Lite höstigt sådär som det brukar vara. Tack för den prognosen, Itzan.
Med det sätter vi punkt för vår sändning. Rapport är tillbaka 22:25, men vi vill också påminna om valvakan med anledning av det norska stortingsvalet som vi sänder på svt.se med start 20:45. God kväll.